Innocentius. Till dig som vill ha energi och se. Hej allihopa! Hoppas allt är bra med er. Idag så tänkte jag en haul på Pinker, Mionatico och Sara. Jag tänkte bara säga, när vi kommer upp till 200 prenumeranter här på min kanal, så tänkte jag göra en giveaway på två giveaways. Och de är jättebra produkter. Så jag vill bara säga det till er. Jag tänkte försöka igång med videon. Jag har köpt lite grejer som jag tyckte var bra. Då kom jag på att jag kunde göra en video. Jag börjar med Pink Room. Och på Pink Room så köpte jag en shampoo från Macadamia Natural. Och en balsam därifrån. Och de är så bra. De doftar så gott. Och ja, de doftar jättegott. Jag bara älskar dem. De är color safe, sulfatfria och parabenfria. Som är väldigt bra. Och de kostar 199 kronor styck. Och det kommer 300 ml i en sån här flaska. Och ja, men de är väldigt bra även fast priset är lite högt. Men jag vet inte om det kostar annorlunda på vissa. Men de är för jättebra och jag tycker det var värt. Sen köpte jag också från Macadamia Natural Oil. Köpte jag också en leave-in cream som man lägger i håret, hela håret. Och så typ gör det volym och håret blir lent och så. Och jag tycker den är fantastiskt bra. Och den kostar 89 kronor. Och när den här tar slut kommer jag självklart köpa en till. Jag köpte också en sån här Tangle Teaser. Och jag ville ha en sån här Tangle Teaser så länge. Alltså jag vet inte hur länge. När de kom ut då. Eller när man kunde köpa såna här. Det här är den äkta originalet. Det är Premium Tangle Fixer heter den. Den är så bra. Vet ni vad jag trodde? Jag trodde att de här hårstråna på de här skulle vara så jättehårda och så. Jag trodde verkligen inte att den här skulle funka på mitt hår. För mitt hår är väldigt trassigt hår. Men de är så här mjuka och det gör inte ont när man kammar. Håret blir helt lent. Åh, den är så bra. Och jag bara älskar den. Det är min favoritkam. Om ni inte visste det så är jag väldigt ett handspritsfan typ. Jag älskar handspritar. Och jag samlar på de här Pocket Fresh handspritarna. Jag har nu 8 stycken. Och jag köpte såklart 2 till. Tillsammans med de här så blir det 8. Och då köpte jag dofterna äpple. Och mango. Sådär. Och de doftar så gott. Och de kostar 29 kronor styck på Pink Room. Jag kör allt smått först. Och på Ed, det här köpte jag på, jag tror jag köpte det på Edblad, hette affären. Och det här är Edblad. Jag vet inte vad affären heter, men jag köpte, märket heter Edblad. Och då köpte jag ett jättesött armband. Man ser inte kameran, men jag försöker skymta till. Det är som små pärlor runt hela ringen. Och sen hänger det ner en liten fin en grej här. En liten, vad ska man kalla det? Ja, en grej helt enkelt. Jag vet inte vad det heter. En liten pärl. Jag kan inte förklara någonting. Men på den står det ett ED. Och det står för Edeblad, tror jag. Nej, det måste du göra. Eller min mamma var i Stockholm. Och då köpte hon 2 grejer till mig. En tröja på Sara. Hon köpte en tröja och ett par byxor. Och jag tänkte visa upp dem i den här halen. För det är bra. Hon köpte de här byxorna. Först köpte hon sådana här byxor. Och det är typ mjukisbyxor. Fast de är fina mjukisbyxor. De har som små knyttofsar här. Fast man kan inte knyta dem. De sitter, det spänner inte åt eller något. De bara hänger där för fint. De har fickor
Och fickorna är lite så här slitna ute på kanten för att det är så här lite klipp typ så här, tyget lite utdraget. Och det är flis inne i byxorna som är jätteskönt nu årstid, den här årstiden vinter, men det är ju nästan vår snart. Nej, det är ju februari. Jag vet inte hur länge vintern håller på. Men de är i alla fall jättesköna och jättefina. Nere vid benen så är de liksom typ vikta. De ska vara vikta och de sitter inte så här tajt åt, utan de är lite lösa där. Och jag älskar att gå runt med de här inomhus. Och det här är liksom tyget runt är lite handduksmaterial. Och den vet jag inte hur mycket kostar, men något kostar det. Sen så köpte tröjan, ser ut, det är en stickad tröja som är beige i mitten, här i mitten, och armarna är typ gråa. Och den är stickad med ganska stora hål i, så om man ska ha den så tycker jag att man borde ha linne under typ, eller en topp. Och den är jätteskön och jättevarm. Jag trodde först, den är inte stickig alls inuti, men jag trodde verkligen det. Men den var jätteskön och så bekväm att gå runt med hemma. Det var de, och den vet jag inte heller hur mycket den kostar. Men på Gina Tricot så köpte jag ett par jeans, nu ska jag bara, som ser ut så här. Och de är ljusblåa typ. Om man kan se där. De är ljusblåa. Lite ljusare så neråt. Och de ska vara högmidjade. Modellen är Molly och de är så här högmidjade jeans. Och är så, sitter så tajt. Jag använder storleken extra smal. Och jag egentligen har jättesvårt att hitta jeans. För alla sitter så löst på mig där nere vid benen. Men de här sitter inte alls löst. Och jag älskar dem. Och de kostar 299 kronor. Styck. Kronor. Det är det. Och det sista i den här halen är en tröja från Gina Tricot. Och den är så skön och så fin. Den är liksom lite kortare vid magen. Den är inte så stor så här. Materialet är väldigt mjukt. Armarna är lite längre. Armstorlek väl. Den har ingen krage. Jag gillar verkligen kragtröjor. Men den här har ingen krage. Men den är superfin. Och den är väldigt... Det skiftar lite så här grå, svart, grå, lik. Om jag nu förklarar på ett bra sätt. Kostar 99 kronor. Och jag älskar den här tröjan och den är så skön. Och jag bara älskar den. Och jag bara älskar den. Alla kläder hamnar på golvet. Det är bra. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa video. Hej då!